Jag är emot Simon. Jonas vill säga någonting. Ja, precis. Två mest hatade personerna. Det är upp. Ja, vad ska Simon titta på? Ska vi ta lite player background? Ja, det kan frame data. Simon kan trycka på knappen. Reversals. Ja, precis. Jag spelar Astrikas allting crush också. Det är good shit. Crush alltså, om jag hade gör något så vinner Simon. Mm. Och det är det han lever på. Där såg vi. Perfekt exempel. Ja, det vet jag. Den hoppades kunde 14 frames. Så, matte segrar återigen. Så vad är starkast? Crush eller matematik? Det får vi se här. Ja, vi får se fan. Bruta knät. Den är block. Den är schysst för honom. Det är inget snack alltså. Mm. KTH mot kärleksskolan. Vem ska vara det? Simon är från kärleksskolan. Vad Simon med kärlek att göra verkligen? Kärlek till sin karaktär, sitt hemland. Mm. Fan vad mycket skada. Nej. Unblockable. Fan alltså. Ja, det är ett sort fel. Aj. Bakfart. Jävla bra move. Det är lite hopp som till kan lösa. Nej. Launcher. Rift punch to looks. Ja, det finns the pressure. Tror du det var crush? Justin, kom in, Justin Wong. Okay, Simon. Shit. Jonas, den jävla klumpen dunsen, ställ till kameran. Men nu är det nog. String här för där, ingen combo utan string. Bra. Simon försöker få sätta ett riktigt sätta. Nice. Den hopkicken gjorde susen. Yes. Nej, det gjorde den fan inte. Får jag citera Paolo Roberto? Oj. Den där kändes. Den kändes. Jag kände den här i mitt lår. Just en kast alltså. Vad ska du göra då? Ser du den roundhouse från långt borta fast? Han är en skön spelare i botten. Infinite! Det var fan en infinit. Au, det är kört.
Ja, minus. En miljon. Mm. Ja, det vann. Jag gjorde en mix. Knäpp till. Och någon stötte med Loris. Det är Loris eller Bobo.